finns ju väldigt mycket så här gammal kulturhistoria man kan titta efter. Gamla ruiner och gruvor och sånt. Så att det är ju... Och det finns massor med svamp och massor med bär också. Så. Det är inte så många som plockar, så det finns hinkvis. Jag har några sådana här ställen som jag haft en 20-25 år som jag går till varje höst. Jag vill ju inte avslöja mina ställen, men det finns ju många fler ställen så alla kan ju hitta sitt. Det är ungefär som en fisk i vatten. Jag brukar säga de frågor, vart har du fått den där fisken? Ja, egentligen spelar ingen roll, för att väljer du ett vatten och koncentrerar på det så kommer du att lyckas i alla fall. För att det är själva hemligheten att lära sig vart fisken går och hur man ska ta den helt enkelt.